Erika är jättesnygg, Linda. Ha? Men han har så himla långa näshår. Okay. Så då pillar jag upp 2 stycken pinnar i hans näsa. Men jag har ingen aning om hur man får ut dem. Och du är skönhetsterapeut. Jajamän. Har jobbat 10 år. Mm. Så det känns ändå som att du borde ha mer koll än vad jag har. Ja, men jag har gjort det förut i alla fall. Du har gjort det förut. Men vänta, fara. Det här känns inte som en bra idé, tycker jag, överhuvudtaget. Nej, alltså det var jättebra att stoppa in dem, men vi ska få ut dem. Det här är ett vax som liksom får ut håret. Jo. Vad är det för sorts vax? Det är ett pärlvax som man värmer upp och det stelnar. Och det får ut allt hår? Jajamän. Du får ut allt hår? Ja, jo, det låter härligt. Ja, nu får du dra ut dem. Kör vi. Åh, Gud. Är du redo? Hur blir man redo för något sånt här? Då kör vi. Ah! Ja, ja! Dra nästa. Ja, vi kör. Det är som att hela hjärnan... Ah! Herregud, ja. Skymning! Ja, gjorde det där ont? Ja, det känns. Ja, alltså, jag har en teori om att killar låter lite mer när de har ont. Ja, jag skulle nog säga att de gör det. De gör det, eller hur? Ja, vänta, men det där är väl en helt ointressant diskussion. Det intressanta är väl var det gör ondast att vaxa, eller hur? Killar är ju lite känsligare, men många reagerar just i nacken. Nacken? Mm. Mm, perfekt, för jag har skaffat 12 stycken rugbykillar här som ska bli vaxade i nacken. Och ska vi se då vem det är som gör ljud ifrån sig. Hur många är det som gör ett ljud ifrån sig? Ja, det är så, jag är så glad för att du äntligen hittat lite statister så jag slipper råka ut för allting hela tiden. Ja, men vad kul att du tycker att det är kul, för jag har sparat sista stolen till dig. Jag har en specialtillverkad mikrofon som kommer höra minsta lilla ljud. Så nu tycker jag vi kör igång. Okej, Linda, är du redo? Jajamän. Kör igång. Ja, en, två. Tyst. Kör, Linda, kör. Brud i snyggt fodral. Helt tyst. Jag är ett litet stycke dynamit. Tyst. Lantvännebud på lady. Och det var så nära. Inget ljud. Inte ett ljud. Jag var bara tvungen att springa in från studion. Ja. För jag har alltid drömt om att vaxa nackar. Nej. Ja, vänta, ingår det här? Får du bra lön här? Okay, nej, vänta, hon är ingen terapeut!